har lite vlogg takeover här. Det är rep. Vi är... Jag vet inte riktigt om jag filmar eller inte. Jo, det gör du. Bra, ni har hoppat in. Ja, lite vlogg takeover då. Ja, just det. Kan jag få en liten spontan här, Andrea? Så, en spontan här. Ja, men tycker du, hur går det? Hur går det? Det går bra.
manus. Jag har aldrig någon manus, jag bara kör. Vlogg nummer 4. Wow! Emma är med. Ja. Vi är på Berwaldhallen för Street Star. Vi är avsjuka. Jag är jätteförkyld. Emma har tappat rösten. Vad mer behöver jag säga? Men vi mår bra. Vi mår skitbra. Vi har precis haft genrep. Ja, genrep. Och nu ska vi ha lite pep talk och feedback. Vi känner yes. Några som håller på fjärd på håret. Ja, exakt. De är helt växt på mig uppe i taket. Ja. Hör ni vad Emma säger? Jag tror inte det är precis. Kanske för en sån text. Subtitles. Det var någonting jag tänkte säga. Jo, vi är på Street Star Dance School Challenge. Mm. Vi har varit här sen... Vad är klockan? Vi var här 9:15 och vi ska vara här till klockan 19:00. Så det blir en lång dag. Mm. Tjejerna är där borta och tränar. Och tränarna är här efter genipet och bara pratar igenom. Och landar lite. Vi är nervösa, de är nervösa. Mm. Men vi känner att det kommer bra. Mm. Det kommer gå bra. Det är en väldigt speciell stil som alla kör den här. Jag tror att våra sticker ut med det här. Men nu ska vi i alla fall tillbaka till tjejerna, ha lite mer peptalk. Och nu börjar jag få kramp i armen. Emma äter kakor. Jag äter kakor. Jag njuter av det. Det gör vi alltid. Ja. Just det, måste visa våra tröjor. Vi har Mad Dance Palace. Och sen bak, vänta Emma, Coach. Yeah! Det, ja, det står på min också, men jag kan inte så mycket. Ja, ni fattar. Ja. Så nu går vi tillbaka. Vi ska dit bort. Ja, ni ser dem inte. Men de är där. Där är de. Där. Där. Visste du mitt skämt? Vad sa du? Visste du till mors? På min står det mormor. Men, och min busmoster. Så det ser vi väldigt glada. Så att, ja, vi är oss själva. Får man vara själva den här gången? Ja, jag vet. Men det var ju med Stockholm Dance typ. Nej, jag jobbade. Ja, just det. Ja. Nu går vi tillbaka och sen så återkommer vi med fler videos. Det kommer, ja, hela den här vloggen kommer i alla fall handla om Street Star Dance School Challenge helt enkelt. Vi ses snart. Puss! Säg hej till vloggen! Här har vi vår frisör. Det kostar 150 spänn på fläta, så jag menar... Veronica, såg du den här bilden? Emma på grill. Jag har det på min vägg. Åh, fint. Hallå, nu är jag typ klar, så nu kan nästa komma. Wow. Du är duktig. Vem ska jag på dig? Jule. Här har vi en tjej som är jättenervös. Hon är jättenervös. Men ni kan ha det. Kan alla i min spindel träna på spindeln? Hur gör du? I'm filming you. Jag är så speciell. Jag kan inte ha flätor. Jag kan inte ha HL. Nej. Välkommen till Emmas frisörsalong. 150 kronor. En fläta. Nej, ett sånt här drag, du vet så. En fläta för 20 kronor. Det är 5000 per ställe. Vad är det där? Kom på blick. 5 6 7 8. Har du sett det i spegeln? Nej. Nej, okej. Okay. Får du göra det nu? Oj, det ser som en tupp. Alltså, det är en tupp.
Veronica. Ja. Nu var våra svamp, lät dem högt. Men alltså, snälla, kan du ta fram alla mina porer? Är det bättre? Ja! Nej, men. Zooma in lite när jag talar på. Ja, just det. Hallå, hur var ljuden, stampen? Ni kan mer. Ja, ni kan mer. De var lite mesiga. Jag kan inte alls det här. Alltså, ni måste säga vad det är du skulle göra bättre. Hur är det? Emma! Feedback. Varför laddar du? Gud, jag är så jävla jobbig. Men vill ni ha det nu? Kommer ni bara så att tänka på det och så kommer alltid något av. Men säg då! Filmar jag ens? Ja, det gör jag. Hur går det? Det går faktiskt inte så jävla bra. Vad duktig du är. Det är väl helt okej. Det går jättebra. Hej. Hur känner du? Hes. Går det bra? Jag vet också, det är sjukt och bra. Vi gillade det också sådär. Hur går det själv? Det går bra. Vet ni? Okej, det här är då mannen, myten, legenden bakom kameran. Sofia, kan vi få en liten outfit? Du är skitsnygg idag. Du är så jävla snygg! Vi ska visa.
En stor applåd till Team Fierce! Mäklarens Palace i Stockholm.